sacrifice. Ja. Var det du? Jag kommer stanna in, jag kommer stanna in. Nej men. Hur skulle den här besikta sist? Oj. Jag hoppas att jag får se vad huset är. Den var lite sölig där. Ja, fan. Sen ska jag fan trycka på stopp. Hitta nu. Thank you.
vad som händer. Folk. Va? Jag vet inte. Typ så här. Och nu kommer den stanna där. Nu. Oj, han gick för snabbt. Lura systemet. Jag ska se om den gör motsatta på andra hållet. Nu kommer folk att segt. Nu insåg den att den hade hamnat fel. Och nu igen. Igen, vad är det? Vad fan? Där, stanna. Nu insåg den att den har fått för långt. Nu försöker jag hitta. Vi är fast i hissen. Hej. Nu har jag hittat rätt. Det här är alltid spännande. Nej, nu är det färdigt.